Slå inte dörren upp eller bara droppa in, välkommen. Nu har vi en halvtimme på oss när vi ska prata om rapporten Årets konstkommuner. Och diskutera resultat och möjligheter och utmaningar kring den. Jag heter Sanna Svetsepar och jag är konsthantverkare. Jag är vice riksordförande i Konstnärernas riksorganisation. Vi företräder 3300 professionella bild- och formkonstnärer. Vi jobbar för... Den ska vara på. Hur känns det? Hör ni mig? Nu då? Hörs det bättre nu? Ja, härligt. Bra. Jo, vi kämpar och jobbar för att man ska kunna försörja sig på sin konstnärliga verksamhet. Att man ska ha tysta skärliga villkor att få jobba under. Jag har med mig Pontus Björkman. Han är vår politiska sekreterare. Och har också varit projektledare för Årets konstkommuner. Och så ska jag hälsa upp Maria Vojvodova. Maria är ordförande i kulturnämnden i Göteborg och socialdemokrat. Och det är jättekul att du är här. Nu kommer vi att prata om de generella övergripande resultaten i rapporten. Men Göteborg får vi exempel och så kommer vi bolla lite och diskutera oss där. Det görs ju en hel del rapporter om hur kulturverksamheten ser ut på regional nivå, alltså i landstingen genom kultursamverkansmodellen, även på statlig nivå, men inte lika ofta när det gäller den kommunala kulturverksamheten. Och det är ändå trots det, så är det av de offentliga medel som satsas på kulturen, så är det hela 42% som kommer från, som är kommunala medel. Så vi tycker det är väldigt viktigt att kolla hur läget ser ut i landet, och vi har ju 290 kommuner, ganska många. Jag har flyttat runt jättemycket, så jag funderar på hur många ställen jag har bott på, men då kom jag fram till att jag faktiskt bara varit skriven i 3 kommuner. Född i en glesbygdskommun i Norrlands inland. Jag gick på gymnasiet i en småstad i Norrland och sen så flyttade till Göteborg där jag har utbildat mig och där jag nu är verksam som konsthantverkare. Och förutsättningarna ser ju otroligt olika ut för kommunerna i landet, och utmaningarna blir ju därmed också då olika. Och det dyker ju upp den här frågan, varför ska kommunerna satsa på konst och kultur överhuvudtaget? Och det kan vi prata om mycket, det finns många bra svar på den frågan, vilken typ av värld vi vill leva i och hur vi vill ha vårt samhälle tillsammans. Men det är väldigt intressant tycker jag, det här är faktiskt inskrivet i vår grundlag. I regeringsformens 2 paragraf så har man slagit fast att den enskildes kulturella välfärd ska vara en av 3 grundläggande mål för den offentliga verkligheten. Och sen i de nationella kulturpolitiska målen så säger man också att alla ska ha tillgång till kultur och skapande. Och att kreativitet, mångfald och konstnärlig kvalitet, det ska också vara hänga med hela vägen i samhällets utveckling och prägla det. Så att, ja, det känns väldigt viktigt att kolla hur kommunerna i landet leder upp till det här. Men jag tänkte be Pontus till att börja med, som varit projektledare, att presentera lite bakgrund och hur själva rapporten och enkäten har kommit fram. Jag kommer vara lite, framförallt kommer jag vara projektor idag. Alltså det är lite så att det är lite för ljus för att ha. Men så att jag kommer vända lite blad här så småningom. Men jag skulle säga att Årets konstkommuner är framförallt en guldgruva av information för alla som är intresserade av hur konstverksamheten och kulturpolitiken fungerar i Sveriges kommuner. Vi skickade ut en enkät till landets 290 kommuner. Det var 198 som svarade. Alla har inte svarat på alla 21 frågorna, men det är ett väldigt stort informationsmaterial. Sen har vi presenterat... Välkomna! Det är bara att slå sig ner. Det var svårt att hitta. Var det? Ja. Ni vet, ni kan sitta här framåt som ni vill. Årets konstkommuner
bygger alltså på en enkät med landets kommuner, och vi har ställt sammanlagt 21 olika frågor som rör en ganska bred bild av kulturen, både eller kommunernas både styrning utav samhällsplanering och kultur, satsningar på offentlig konst, utställningar, vilka förutsättningar som finns för barn och unga att ta del och pröva sitt egna skapande och så vidare. Och vi kommer gå in så småningom och prata lite mer i liksom, vad den här statistiken säger. Sen har vi presenterat det här materialet på fyra olika sätt. Delvis så finns någonting som heter Årets konstkommuner på vår hemsida. Där finns en tabell med alla 290 kommuner och hur de har svarat på 5 stycken av frågorna. Hur mycket pengar de satsar på kultur per invånare. Och så finns även en poängräkning. Och i den här tabellen så kan man sortera kommunen efter län eller kommunkategori beroende på hur stora de är och så vidare. Men där finns också, om man klickar på respektive kommun i den här tabellen, så får man fram kommunens 21 samtliga svar med kommentarer till sina svar också. Sen har vi också sammanställt statistik i något som kallas rapportanalys av kommunens enkätsvar, för att titta lite liksom hur det ser ut generellt över landet. Och sen har vi gjort en fjärde sak, det är ett dokument där vi har sammanställt goda exempel på hur kommuner jobbar runt om i landet och tagit fram checklister för hur man kan få fram en bra konstverksamhet och en bra konstpolitik. Det man kan säga generellt, vi har ju en poängräkning på hemsidan, men vi har faktiskt inte valt att gå ut och kora vinnare och sådär, utan vi tycker att det viktigaste är att det finns en vilja att utveckla och förbättra sin konstverksamhet över tid. Man kan ju ändå säga några generella saker. Vi kan se att Skellefteå, Göteborg och Sigtuna kommer högst. Vi har bjudit in Göteborg, eller Maria här får prata lite mer om Göteborg. Men man kan också se att även mindre kommuner, som till exempel Emma, Boda och Vara, kommer väldigt högt. Då kommer bland annat 12 kommuner som mest poäng. Så det är inte bara hur stor budget man har som är avgörande. Ja, men då tar vi lite resultat från rapporten helt enkelt. Vi ställer frågan så här. När min Peter har kommit upp. Har kommunen en policy eller strategi för att garantera konstnärers konstnärliga frihet? Till exempel då principen om en armlängds avstånd. Och det var hela 70% som svarade nej på den. Och det var väl en av de resultat som påverkade mig mest. Att liksom 7 av 10 av kommunerna i landet har inte någon policy alls. Och det känns ju oroväckande med tanke på samhällsklimatet och med hur kulturpolitiken riskerar att bli polariserad. Hur tänker du kring det här? Alltså det är klart att det här är oroande siffror. Alltså vi lever i en värld där vi behöver konstnärerna mer än någonsin. Vi behöver de fria, modiga, självständiga konstnärerna som problematiserar vår framtid, vår nutid och vår samtid. Specifikt om Göteborg, jag kan beröra lite Göteborg. Alltså, vi har ju stadens kulturprogram som är, vi faktiskt väldigt stolta över, kulturnämnden och Göteborgs kommunfullmäktige. Och där finns en bred politisk enighet att kulturprogrammet ska vila på 3 ben. Det är konstpolitiken, det är kulturplaneringen och det är kulturpolitiken. Och konstpolitiken är en av de viktigaste inriktningar i konstpolitiska programmet på Göteborg är ju bland annat att hävda konstnärernas integritet, oberoende och inte minst även egenvärde och den konstnärliga yttrandefriheten. Så att det är ju en viktig utgångspunkt för oss. Sen har vi också en annan punkt som berör de konstnärliga, alltså möjligheten, eller vi ska försöka verkligen att skapa ett system i Göteborg där vi kan skapa ett system för hållbara ersättningar för våra konstnärer. Ja, ersättningsbiten kommer jag komma in på lite mer sen. Vi ställer också frågan, tillämpar kommunen en mångfalds- och jämställdhetsplan inom konst- och kulturområdet?
ser lite bättre ut, men det är fortfarande 4 av 10 som svarar nej, att man saknar det. Och Göteborg har faktiskt svarat delvis. Vill du berätta lite hur ni arbetar under de här frågorna? Ja, alltså, jag skulle nog säga, jag kanske, nu är det vår tjänsteperson som har svarat på den här enkäten på kulturförvaltningen. Varför delvis? I Göteborg, allt vi gör, alltså alla politiska beslut ska genomsyras av mångfaldsperspektivet och jämställdhetsperspektivet. Alltså det står ju väldigt tydligt i tjänsteförklaranden i varenda beslut som vi fattar. Så jag kan ju gå, alltså jag tror att här är vi ganska bra ändå. Sen är det ju jätteviktigt att när vi fördelar kommunala medel till konstnärerna, alltså att vi har ju mångfalds- och jämställdhetsperspektivet hela vägen. Och det finns bara riktlinjer. Följer ni upp och för statistik då, till exempel hur många som får stipendier eller vilken, från vilken typ, vem köps in och så vidare? Svar jag. Ja. Ja. Vi frågade, deltar personer med konstnärlig expertis eller kompetens i beslut som rör den samtida konsten? Och där ligger på 58% som svarar jag, och det är ju bra och jätteviktigt för att man ska kunna garantera en hög konstnärlig kvalitet. Och ni svarar ja på den frågan i Göteborg. Hur säkrar ni för att det ska funka så? Hur säkrar ni upp det? Det är en fråga som vi faktiskt har diskuterat i kulturnämnden, att nu finns det ett uppdrag, ett politiskt uppdrag att se över konststöden, alltså kultur- och konststöden. Och där vill vi hemskt gärna använda oss av mer av den konstnärliga alltså konstnärerna själva, alltså de är med ihop med våra tjänstepersoner, men framförallt de är delaktiga i besluten när vi delar kommunala medel. Det här arbetet finns redan idag, men jag tror att vi behöver vara mycket tydligare med att få med den konstnärliga kompetensen i de besluten vi så småningom tar. Det låter jättebra. Den här siffran har säkert många av er hört, men genomsnittsinkomsten för bild- och formkonstnärer ligger på 13 000 i månaden före skatt. Och det innebär ju att alla små intäkter blir viktiga. Så i sådana här fall är det att tänka på att om man anlitar en konstnär så ska ju de också adderas för sitt uppdrag. Är det något du har i bakhang? Tänker du på det? Ja, alltså konstnärerna arvoderas redan idag. Alltså de som vi anlitar i den konstnärliga expertisen. Så de övervärderas definitivt. Vi frågade så här. Har kommunen en policy eller strategi för att skapa en samhällsplanering och samhällsutveckling som genomsyras av kultur? Till exempel cultural planning. Svaren, det skiljer sig väldigt mycket åt över landet, och det kommer jag upprepa i det här. För det är genomgående så att det ser väldigt olika ut. Göteborg svarar ja, även Stockholm svarar ja. Men det intressanta här är att något som händer just nu är ju att i storstäderna framförallt, att kulturverksamheterna som varit etablerade länge och kanske funnit på ställen in i stan som under åren har blivit väldigt attraktiva, att de pressas ut och att på grund av att hyrorna helt enkelt höjs. Och Göteborg framförallt är det här jättestora fråga. Det var en debattartikel i Göteborgs-Posten i veckan som 30-kulturskapare skrev. Det handlar om Norra Älvstranden, så det är inte vårt, just vårt centrum idag, men kommande centrum kan man väl säga. Och jag vet att du svarade på den debattartikeln idag. De ställer frågan så här: vad kommer stadsomvandlingspolitiken innebära för de som i framtiden råkar ha sin lokal på fel plats? Kommer kulturnämndens uppdrag, luften och visioner även fortsätta bleka bort när de konfronteras med näringslivets strategier? Hur svarade de? Ja, jag svarade dem idag, och jag tycker just i det här specifika fallet handlar om Kallavagnsplatsen som ligger på Hisingen, och där är ju nämligen så att det är ett litet område, men Serneke AB, det är ett fastighetsbolag som kommer att bygga ganska mycket bostäder, och många av de konstnärer som verkar där är tvungna att flytta ut. Vi från Kulturlandet var väldigt tydliga med att konstnärerna måste kunna stanna kvar, om inte i samma detaljplanområde, även på Hisingen. Och här är jätteviktigt, för mig är det väldigt viktigt att politiken, de privata byggaktörerna och konstutövarna har en gemensam dialog
hur kan vi göra det på det bästa sättet? Och det är någonting som vi lyfter också från kulturnämndens sida. Men jag skulle nog också, en sak som jag ofta ibland lyfter med när jag träffar konstutövarna är ju att vi behöver också flytta kulturen och konsten utanför stadens utområden. Och där hade jag gärna sett att konstnärerna själva är lite mer aktiva i den här dialogen. Att kulturen och konsten behöver inte vara koncentrerat i centrala stan. Utan kulturen och konsten ska finnas över hela Göteborg. Sen hyran är ju en väldigt het fråga. Just nu finns ju faktiskt ett polisuppdrag som det pågår ett arbete att skapa en socialt hållbar hyresmodell. I alla fall för de konstruktörerna som finns i stadens lokaler. För att det är jätteviktigt att vi inte puttar bort konsten och kulturen från staden, stadens kärna. Och när ni då, som att ni understryker för Seneca Group, som i det här fallet, är det tillräckligt? Jag kommer att följa den här frågan. Och framförallt Seneca har lovat att de ska se till att de konstnärerna som idag finns på Kalabalsplatsen ska få ersättningslokaler. Mm. Och det är en fråga som vi från politiken måste följa upp. Mm. Jag ser ju i Göteborg mycket av många kulturskapare som gör projekt som man kanske har sin lokal centralt när man har haft den där länge. Och det är verksamheter som skapar enormt stort innehåll till hela stan. Men man väljer också att gå ut i Bergsjön och Kortedala och så vidare och genomföra projekt där. Men det handlar ju om att kunna ha en långsiktig verksamhet i det man gör även som konstnär. Att man inte riskerar att åka ut. Mm. Och det här är väldigt viktigt. Alltså, Göteborg expanderar oerhört mycket. Just i på Hisingen kommer det byggas ganska mycket, både bostäder, arbetsplatser och andra verksamheter. Och här är det oerhört viktigt att konsten och kulturen kommer tidigt i planeringsprocessen. Nu går vi in på det här med 1%-regeln, men det är jätteviktigt alltså att konsten och kulturen finns tidigt i processen. Ja, att vi går vidare med den, för det har vi ju också ställt frågor om i rapporten. Och vi frågade om kommunen ger konstnärer uppdrag att utföra konstnärliga gestaltningar på offentliga byggnader och miljöer. 27% följer 1%-regeln och 27% använder den som en rekommendation eller målsättning. Och sen har vi en andel, 22% som ger uppdrag åt konstnärer att arbeta med konstnärliga gestaltningar, men de har inte 1%-regeln i det här fallet då. Och sen 24% som inte gör det alls. Göteborg, det här, Maria var med oss på förmiddagen idag och då pratade vi också specifikt om de här frågorna. Och i Göteborg så har man, antog man 1%-regeln 2013. Ja. Men vi frågar också i enkäten, om du tar nästa, huruvida kommunen ställer krav på de privata exploatörerna och byggherrarna att tillämpa 1%-regeln. Och där blir det ännu större skillnader över landet. Att det är bara 2% och Göteborg tillhör de här som har svarat ja. Vill du berätta lite mer om hur ni jobbar? Ja, 1%-regeln är ju som sagt, det finns sedan 2013 då kommunfullmäktige i Göteborg fattar beslut om det här. Vi följer upp ganska mycket alltså vad egentligen som händer och hur såväl kommunala bolag, fastighetsbolag men också privata följer upp det här regeln. Vad gäller just de privata, där finns något som jag tror att flera kommuner behöver haka på det förslaget. Och det handlar om att vid markanvisningar, vilket vi gör i Göteborg, att vid varje markanvisning så ställer vi krav, vi villkorar att den privata aktören ska se till att 1% av byggkostnaden går till konstnärlig gestaltning och utsmyckning. Mm. Och jag tror att det här kommer att vara en ganska stor bidragsgivande faktor för att se till att konst och kulturen tar mycket mer plats. Mm. I fallet med Kalabalsplatsen, det här planen var ju, kom ju för länge sedan i och för sig, fast det är någonting som vi jobbar stenhårt just nu för att föra upp. I Stockholm så är ungefär 25% av bostäder som byggs som görs av allmännyttan. Resten görs av privata byggherrar. Mm. Så det borde ju kunna få ett väldigt stort genomslag där som är gjort i Göteborg. Vi tar nästa fråga.
Vi kollat, i enkäten har vi kollat på hur många konstnärliga gestaltningar man har gjort då i kommunen under mellan 2015 och 2016. Det är en stor 40% där man inte gör det. Och sen så är det spritt och beroende på vad det är för kommunens förutsättningar. Klart, den här frågan dyker upp, vad händer i en kommun? 1%-regeln är en väldigt, väldigt bra mekanik, men vad händer om man inte bygger någonting? Och då diskuterar vi förut. Du kanske vill berätta lite om det som man skulle kunna tänka där. Det finns ju många kommuner där det inte byggs någonting i princip, och då blir det inga nya konstnärliga gestaltningar. Så ett sätt att lösa det här på det är att man tillämpar 1%-regeln, men sen så har man ett kulturpolitiskt anslag för att kunna satsa på offentlig konst i områden som är eftersatta. Det är ju någonting som till exempel Statens konstråd gör genom det här projektet Konst händer. Och då kan man ju ha liksom två kompletterande system. Man använder 1%-regeln för nya om- och tillbyggnationer, och sen har man ett kulturpolitiskt anslag för områden där man kan satsa mer på offentlig konst. Sen frågade vi också hur många utställningsplatser som kommunen har i egen regi. Och där ser vi i alla fall att nästan hälften har en utställningsplats. Det är ofta i ett bibliotek till exempel. De blir ju har en viktig funktion, både som mötesplats och för att visa konst och uppleva konst. Göteborg, jag vet inte, nu tittar vi på Göteborgs specifika svar. Där står det att Göteborg har en. Jag vet inte exakt hur man har bedömt det här. Men, och då räknar man konsthallen. Jag tänker också att Röska borde komma in under där, in där också. Och det, jag skulle gärna vilja ställa lite frågor där. Det är, som ni säkert känner till så är ju Röska stängt just nu. Kommer att vara stängt under 15 månader totalt. Och en otroligt viktig plats och plattform för konsthantverk och design både i Sverige och internationellt. Så det är klart att det får stora effekter på vårt arbetsfält. Men beslutet är taget och så, det kommer ju öppna igen en ny chef för rekryterat. Men hur ska det skapas bättre förutsättningar när det drar igång igen? Jag såg ju vad Göteborgs stad har svarat på detta. Jag började med din första fråga. Man listade enbart Göteborgs konsthall. Det är klart att det finns ju kulturhus i Göteborg, det finns också många bibliotek och som du säger också på Röska museet. Planen är att Röska öppnar upp igen den 2 juni 2018. Just nu pågår ett arbete, ett rekonstruktionsarbete. Delvis det finns en museichef på plats. Delvis också, nu kommer ju så småningom efter sommaren dra igång ett arbete att tillgänglighetsanpassa museet. Det kommer att göras vissa justeringar. I november, Högskolan för design och konsthantverk, HDK, inleder en internationell designvecka. Och då kommer ju Röske öppna upp i samarbete, alltså öppna upp enbart utställningshallen i samarbete med HDK för att lyfta igen design och konsthantverk. Alltså igår var det på ett jätteintressant diskussion med Nationalmuseet, och där finns ju till exempel en gemensam hemställan mellan Röske och Nationalmuseet som vill gärna axla fram ett nationellt uppdrag kring design och konsthantverk mot det. Och det förhoppningsvis, vi hoppas på ett positivt svar i höstens budget. Sen är det också väldigt viktigt att när Röska museet öppnar upp igen i juni, att det är en bra och trygg arbetsplats. Oerhört viktigt. Och såklart vi behöver också lyfta designfrågan ytterligare. I stadens budget för 2018 så finns ett uppdrag där kulturnämnden tillsammans med Business Region Göteborg som ett kommunalt bolag kommer att jobba till att skapa en samverkansplattform för konst, design, arkitektur och mode. Och det faktiskt går helt i linje med det arbetet som pågår just nu på Röska, men också den statliga utredningen om stadens miljö och en ny politik som för arkitektur, design och konst som håller. Så i framtiden när det Röska öppnar igen, kommer man att få betalt för sin medverkan när man säljer ut på Röska museet? Det får vi återkomma till. Vi måste se till att våra institutioner blir bättre på att samverka med de projektörerna. Jag tycker att just i den frågan har vi mycket på att göra i Göteborg. Vi ska dra nu till 5 minuter kvar.
Men vi har ju lyft de här viktiga frågorna om MU-avtalet, hur det ser ut över kommunerna i landet, om man använder sig av det när man arrangerar utställningar i egen regi. Hela 4 av 10 svarar nej på det, och det innebär alltså att man då jobbar gratis inom det offentliga som konstnär. Göteborg svarar ja när det gäller konsthallen, och den genomsnittliga ersättningen där, och det vet vi för att vi gjorde MU-enkäten 2015, MU-barometern, ligger på 15 000 för en utställning. Det beror ju på, det kan ju vara flera månader man kanske har jobbat med en sån utställning, men tycker du att man ska få betalt när man absolut, kommer in? Absolut, och här faktiskt Göteborg har en resa att göra. Vi är inte riktigt i slutändan, och här kommer att krävas kommunala insatser. En fråga som tyvärr jag inte fick i bostadsförhandlingarna för nästa år, men inte minst stadens konstpolitik pekar väldigt tydligt med att vi måste se till att skapa en jämlik arbetsmarknad även för konstnärerna. Det är helt orimligt att konstnärerna får så lite betalt idag och ramlar bort från trygghetssystemet och inte är en del av den av alla andra yrkesgrupper som vi diskuterar om, inte minst här i Almedalen. Vi frågar också då när man medfinansierar andra aktörer om man ställer krav på MU-avtalet där, och det är också väldigt spritt över landet, som flest svarar nej på det, och det beror också på att det skulle behövas mer pengar i den potten som görs. Men det är en viktig del att införa att få upp de här generellt eller låga inkomsterna. Vi har kollat hur det ser ut med ateljéstöd och stöd till kollektivverkstäder över landet. Väldigt, väldigt olika där också. Det är främst i storstäderna som man får stöd. Men det är som sagt, alla de här små, som kan låta som små delar, blir i det stora hela väldigt viktigt för att få till bättre arbetsvillkor. Som Pontus sa innan, så har vi också frågat om kulturskolan. Och då ser det ut så att 4 av 10 erbjuder inte kulturskola inom bild och form. Vi tycker det är problematiskt, för att det vore bra om man också får flera typer av möjligheter att uttrycka sig när man går i grundskolan. Ska du säga någonting? Ja, jag tror att inom kulturskolan finns lite kvar att göra även på nationell nivå vad gäller just bild och form. Det finns kulturskolan med fokus på bild och form i Göteborg. Dock dominerar rätt mycket fortfarande att spela instrument och dansa. Vi ser att film och rörlig bild ökar oerhört mycket. Det finns ett stort intresse från våra barn och unga att syssla med film. Och det är ett arbete som har pågått att se över riktlinjerna för kulturskolan i Göteborg och jobba ihop. Göteborg är storstad med 10 stadsdelar, och det ser lite olika ut. Om man måste ha samma röst, så är det inte på det idag. Ja, det var våra exempel, men nu vill vi komma fram till slutklämmen i det här egentligen, och det är ju den här då. Utifrån alla svar och erfarenheter som har samlats in, så har vi tagit fram en guide och tipsförslag på hur man kan som kommun kvalitetssäkra sin konstpolitik. Pontus, kan du dra några av de viktigaste delarna i den? Framförallt har vi försökt göra det lätt för en liten kommun eller mellanstor kommun att inte behöva uppfinna hjulet igen. Vi har helt enkelt sammanställt massor med råd, tips, checklistor, så kikar man igenom de här, jobbar man som kulturhandläggare, jobbar man med kulturpolitiken i en kommun, så finns det väldigt, väldigt mycket bra exempel, checklistor och metoder i det här dokumentet. Så att någonting som vi tycker vore bra till exempel, det är ju att man helt enkelt tar fram en handlingsplan till bild- och formkonsten och använder sig av den här rapporten då, kikar igenom vad är det vi i vår kommun skulle kunna förbättra och förstärka. Vissa saker kostar faktiskt inga pengar alls, andra saker måste man liksom gå in och investera lite pengar i för att kunna göra större skillnad. Någonting som vi lägger ganska mycket fokus på i den här rapporten, det är den offentliga konsten, och det beror på att det är ju en av de mest tillgängliga konstnärliga uttryck vi har i samhället. Vi kan alla möta den i vår vardag, i vårt bostadsområde och så vidare. Så att man har ett bra system för att bygga ut och se till att man löpande uppdaterar med ny offentlig konst, det tycker vi är viktigt. Sen är det ju den samtida konstscenen, det är ju ofta i konsthallar och gallerier och sådär, att man ser till att man har några utställningsarrangörer i sin kommun, och såklart då
även betalar bild- och formkonstnärerna för enligt det här MU-avtalet som finns då, som konstnärsorganisationen har skrivit tillsammans med staten. Och att man då både budgeterar för själva utställningsersättningen och det som